Hej allihopa, Joel här. Nu är jag i Azaleadalen här. Så jag kollar på den här azaleen som blommar. Ska vi se. De är fina. Fina med. Azaleablommorna. Så ser de. Fina med. Nu tar jag ut. Med rosa. Rosa. Alltså nya blommor. Titta på det. Wow. Kolla vad det och er allihopa och hej för vloggen. Nu har jag varit i Azaleadalen i Slottskogen. Det var roligt. Nu är jag på Liseberg och ska kolla in matfestivalen. Ja, vi går. Matfestivalen ska vi kolla in. Så vi är på väg dit. Det ska bli spännande. Nu är vi matfestivalen här. Det är på Liseberg. Det här är faktiskt, det här liksom, du sätter dig i köket varje morgon och så bara gör lite kalorier där. Då får du belöning. Ja, det är lite jobbigt. Nu får du kolla om du har dem. Och hej vloggen igen. Du, och jag köper dig. Här vill du ha äraspin. Ja, det är den som kommer. Vad fjol var det som kommer.
Liseberg i banan. Inte. Inga köer. Inga köer. Det är det som är så bra. Inga köer. Här åker Helix. Helix. Där har vi då Lugg. Nu kommer vi till första backen här. Hej då. Jag filmar dem när de kommer, med killarna som hejar på mig i kön. Ja, så de kommer här så. Nu kommer de. Hej. Hej! Hej allihopa och hej och vlogg. Nu ska jag hem från Liseberg. För det var en härlig dag. Först Azaleadalen i Slottskogen. Kollar på Azaleabrorna. Ja, sen Liseberg. Ja, så var jätteroligt. Kollar på den här matfestivalen. Det var härligt. Så det var en härlig dag.